Då ska vi se. I vilken månad var kvävedioxidhalten lägre än 40 mg per kubikmeter under 75 av dagarna. Och det här är sådana här typiska högskoleprovsuppgifter. Det jag kan göra här det är att dra en horisontell linje här vid 40. Då hamnar jag där. Och Om 75 av dagarna ska ha en lägre halt än 40 milligram per kubikmeter. Då vill jag att den här... Här har jag ju medianen. Så här har jag eh, den nedre kvartilen. Och här har jag det minsta värdet. Och då är det så här att jag vill ju... Och det här är den övre kvartilen. Och övre kvartilen ligger ju vid 75 så jag vill att den här röda övre linjen här ska hamna under linjen för 40. Så det jag gör är att jag studerar den här linjen. Nu är den ju över. Nu är den över och så sen så pekar den ner precis här. Och det är ju i juli. Så jag skriver då svar. Eh, juli har då halter lägre än 40 mg per kubikmeter 75 av dagarna. Och sen kan jag ju bara fortsätta och se att sen sticker den här P75 då den övre kvartilen den sticker iväg så att den ligger ovanför den här linjen. Så det finns bara en månad där den är under och det är i juli.